Ja det Marcus, det är 10 dagar kvar nu. Ja det börjar dra ihop så ja. Det man börjar känna att pulsen börjar gå upp lite inför matchen. Vad är det för tankar du har annars efter de här dagarna på lägret och inför det som väntar? Nej men det är bara alltså, som sagt nu börjar det närma sig och nu börjar det bli mer detaljer och man börjar bli mer fokuserad på liksom att det börjar bli skarpt läge. Vi har haft ett väldigt bra läge hittills så får hoppas sista dagarna blir så också. Om du jämför då med att komma in i ny säsong vanligtvis jämfört med det här, känns det stressat för att ni måste vara i matchform redan om några dagar? Nej, alltså det är ett speciellt läge men vi måste ju någonstans se en helhet och det är ju en hel säsong. Samtidigt som vi måste försöka vässa till oss snabbare uppenbarligen men alltså stressat skulle jag inte påstå. Vi har ju fått månadssemester som vanligt men däremot fick vi hålla igång lite mer så vi är ju ändå förberedda det tycker jag. Kan man märka av var man står utan att man är i säsong? Alltså det, jag vet inte, det är svårt att säga men jag tycker ändå att det känns väldigt bra. Vi har väldigt hög intensitet på träningarna och vi fick en bra match här i söndags och sen så även två bra matcher. Och sen har vi en till bra här nu innan så jag är ganska övertygad om att vi kommer vara ganska så i bra form när vi möter Chelsea. Det blev ju ingen januari-turné för din del eftersom jag Malmö valde att inte släppa några spelare. Hade du varit sugen på att vara med? Ja, men absolut. Jag har inte varit med. Grejen är ju att jag har tajmat det lite dåligt varenda gång. Om det inte jag stack till England där när jag ledde skytteliga och poängligan och så nu då. Men alltså, jag har inte dratt på den blågula tröjan och det vill jag gärna göra. Och sen, samtidigt så siktar jag väl på ett A-landslag. Så det är bara att fortsätta och ösa in mål. Du var inte sugen på att tjata dig in då? Alltså någonstans så blir det också att alltså, nu respekterar jag Malmös beslut att inte släppa och någonstans behövde man ju verkligen semestern också. Det hade nog varit väldigt svårt att få ihop en full säsong efter att man bara hade någon vecka ledigt. Ja, det är bara att köra på. Vad och hur mycket har du sett av Chelsea på senare tid, du som ändå, ja men du kommer ju från England så jag menar att du följer det hyggligt ändå. Ja nej men det gör jag väl och speciellt nu. Jag har haft Arsenal som favoritlag så jag är väl inte jätteglad för Chelsea. Nej men alltså nu har man ju börjat följa dem såklart mer och det kommer bli en tuff nöt att knäcka så är det ju. Men sitter man och kollar alltså, som spelare väldigt mycket på, blir vi överkörda här? Ja, det var inte dåligt. Nej, alltså inte överdrivet. Men däremot när Chelsea är på så kanske man slår en liten extra. Sen små detaljer såklart, vilka man möter och sånt. Men jag kommer nog intensifiera det lite mer nu när man kommer alltså, in på matchen. Ni nötte detaljer, du pratade om tidigare. Vi såg en inkastvariant här, vi ska inte avslöja för mycket om den. Nej. Det är ju för sig inte, det är inte mot Einstein. Alltså. Man har sett den förut. Men frågan är snarare hur kul det är att hålla på med den typen av träning. Nej, jag vet inte. Det är väl inte det roligaste någonstans. Men det är viktiga delar. Och det är en sån där grej som alltså, ett enkelt sätt egentligen att behålla bollen inom laget och kunna vila med den för att vara skarpa när vi väl alltså, i öppet spel. Så det är viktiga grejer som vi måste göra. Ska det bli kul det här? Ja, väldigt. Till fram emot det. Vad är det för galningar som försöker köra här? Det är Arnold Traustason. Islänningar, de är inte riktigt kloka. Har han en körkort? Nej, jag vet inte. Isländs körkort? Alltså, jag vet inte. Finns det körkort på Island? Ja, jag är skeptisk alltså. Ja, nej, om man säger så. Jag ska vara helt enkelt också skeptisk. Det är sjukt. Tack så mycket. Ha det bra. Lycka till. Tack. Bra.